Ja, den ekonomiska familjepolitiken har misslyckats, slår Rädda Barnen fast, när det gäller att hitta de här fattigaste barnen. De två senaste regeringarna som man menar har varit med om det här. Vilket ansvar känner du, Maria Larsson, som barn- och äldreminister för den här frågan? Ja, jag håller med och regeringen håller med om den analys som Rädda Barnen gör. Och vi har också gjort motsvarande analyser. Och det här är ju en komplex fråga. Dels handlar det om att det bästa sättet att bryta ett utanförskap och få en bättre ekonomisk omständighet är att få ett jobb. Och det ser vi idag att väldigt många får. Vi har den snabbast fallande arbetslösheten i Europa. Det kommer att betyda mycket för den framtida fattigdomen. Men också att många kommer ändå inte få ett jobb. Nej, det kommer ändå vara några som står utanför. Därför spelar den ekonomiska familjepolitiken väldigt stor roll. Det är därför som vi utifrån den analys som vi har gjort ser att vi behöver göra mer för de sämst ställda barnen. Vi har infört ett ökat flerbarnstillägg förra året. Vi kommer nu att höja bostadsbidraget från 1 januari. 600 kronor för en trebarnsfamilj. Det är åtgärder som vi ser är nödvändiga att rikta mot de sämst ställda barnfamiljerna. Därför att de ska kunna ha ekonomiska möjligheter och ge sina barn en trygg uppväxt. Gustav Fridolin, vad säger du? Räcker det här? Det är ju jättebra om vi höjer flerbarnstillägget. Det är verkligen hög tid. Men vi får inte förvandla det här till en fråga om att tycka synd om de som drabbas av fattigdomen. Fattigdom, jag tycker synd om de säger att de behöver faktiskt få lite mer. Det är jättebra, men det räcker inte. För fattigdom är ett problem för hela samhället. Jag tror att ska vi verkligen komma till rätta med det så måste vi lätta lite på den politiska prestigen. Se vad i den politik som har förts som har gått fel. Och då vet vi ju till exempel att varje gång man utförsäkrar en förälder så växer några barn till upp i fattigdom. På torsdag så kommer riksdagens socialförsäkringsutskott att fatta beslut om man vill kräva att regeringen stoppar utförsäkringen av sjuka. Och då vill jag fråga Maria Larsson om Kristdemokraterna är beredda att lätta lite på prestigen och stoppa utförsäkringar av sjuka föräldrar. Kristdemokraterna har lämnat mycket aktiva bidrag till att förbättra våra försäkringssystem och vi har också gjort förändringar som kommer att slå igenom nu. Det som vi ser när det gäller försörjningsstödet är en mycket marginell effekt från sjukförsäkringen. Så att de sambanden som Gustav pekar på finns inte riktigt. Men vi är beredda att pröva allt, låt mig säga det. Därför att Sverige ska vara ett land där människor kan utvecklas, där talanger kan få växa till och där människor ska kunna få ett jobb. Därför är jobben så centrala och det är min fråga till Gustav. Hur ser du på den frågan? Är inte den jobbpolitik med ett jobbskatteavdrag som ger ökade möjligheter för väldigt många människor en viktig del i att lösa den här problematiken? Och sen ska vi ha en ekonomisk familjepolitik som är betydelsefull. Och här har vi fler åtgärder som vi planerar. Vi försöker hålla oss till det konkreta. Jag tror verkligen på en arbetslinje. Jag vill ha en arbetslinje med fler vuxna i skolan, fler fritidsskolor, fler specialpedagoger. Hela den här infrastrukturen som är så viktig, inte minst för barn som växer upp i fattigdom. Och jag vill lägga järnvägsräls och rusta upp bostadsområden. Det tror inte någon men betvivlar. Konkret, vad vill men, du med de som ändå står utanför? Men jag vill det här? Inte ha en arbetslinje som går ut på att det barn som växer upp med en arbetslös förälder får det ännu lite tuffare. Och att man utförsäkrar sjuka men ni båda, nu handlar ju mycket av den här utredningen om att det är väldigt lite träffsäkerhet som riktas mot de här speciellt utsatta familjerna. Hur ska man öka den träffsäkerheten? Du har pratat om bostadsbidrag. Vad säger du, Gustav Fridolin? Vad mer konkret vill du se motriktat mot? Jag vill höja bostadsbidragen, jag vill se till att höja flerbarnstilläggen, jag vill höja underhållsstöden och jag vill göra detta i ett samlat arbete. Rädda Barnen och FN:s barnrättskommitté kräver ju nu av Sverige att vi tar fram en handlingsplan mot barnfattigdom. Det har regeringen tyvärr än så länge sagt nej till. Och det verkar ju konstigt. Jag menar, en handlingsplan är ju en ganska harmlös politisk idé. Men jag tror att det är därför att om man tar tydliga uppföljningsbara mål så skulle det också visa att en del av den politik som förs idag inte är den bästa för alla barn. Varje gång man utförsäkrar en förälder så växer några fler barn upp i fattigdom. Det kommer man liksom inte runt. När kommer vi se konkreta förändringar? Alla vill göra det bättre för barnfamiljerna. Det har blivit något av ett slagord bland alla politiska partier. Men när händer någonting konkret? Ja, det händer saker hela tiden. Men jag tror att vi behöver göra mer. Men vi ser att fler människor får jobb. Det vet vi är en säker utväg. Vi ser att vi förbättrar svensk skola. Det är väldigt betydelsefullt på lång sikt. Och vi ser också att den här förändringen i bostadsbidraget den kommer att göra stor skillnad. Men den här sen vill vi titta såg ett exempel på tidigare. Hon har inget jobb. Hon har hamnat helt utanför systemen. Vad kan du göra? Ja, och i tiden nu när vi ser att jobben växer så kommer det att finnas möjlighet för väldigt många fler att kunna få ett jobb. Det är tack och lov den utveckling vi ser. Men Maria Larsson. Sen kommer det också
också att finnas behovet av en bra ekonomisk familjepolitik. Där bostadsbidraget är en av de saker som Rädda Barnen tydligt pekar på som den viktigaste åtgärden. Ska vi ändå inte lova varandra att även om man är mellanjobb eller om man blir sjuk så ska ens barn ha möjlighet att växa upp också i ekonomisk trygghet? Det är precis det som vi arbetar på. Då slutar ni utförsäkra sjuka föräldrar. Som vi har lagt ett antal förslag när det gäller sjukförsäkringen. Och det vet Gustav Fridolin. Här står han och låtsas som att vi inte har gjort någonting. På torsdag fattar riksdagen beslut om att sluta utförsäkra. Men så är det. Ska vi följa upp den här frågan? Ni får fortsätta debattera. Vi har inte mer tid. Tack för att ni kom hit och debatterade detta.